visst. Jag är in. Han sökte om en hel del. Ja, visst. Ska ta med henne? Ha! Ta med vem som helst. Falinda! Du kan smita från betalning på det jävla viset. Jag har pengar här! Ja, det är på tiden, va? Ska han lira nu? Ja, ja, vänta. Vänta lite så ska jag stänga av, du. Vi får pengarna i tid. Svisa vet du menar allvar, förstår du? Håll käften för fan. Ingen som hör det här ute. Käften. Au. Vad glor du på? Men stick! Ja, Håkan. Som jag tror redan har förstått så hade vi inga möjlighet att rädda Lindas liv. Orsaken vet ju redan, men vi upptäckte också att hon hade narkotika i blodet. Kände du inte till att hon använde sig av droger? Jag hade den för half, men det var så länge sedan. Men detta rör sig om mycket tyngre narkotika.
Håkan, jag tror inte du behöver känna dig skyldig till det som hänt. Hennes far dog ju här för några månader sedan. Och jag tror snarare det är anledningen till att hon dragits in i det här. Ja, vi rökte ibland, det var liksom... Hallå, Bäckman? Nej, jag har inte tid just nu, du. Ja, det vore bättre om du kunde be Agen på narkos kanske hjälpa till med det. Oi, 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 oi.